Ja, här sitter vi med två coacher, Peter och Martin. Vad har vi gjort den helgen? Ja, det har vi inte gjort. Ja, det var fullt ös. Fullt ös med 11 stycken juniorer som har kvalat sig in via slaget om Skåne-finalen från 2021. Då. Får hänga en dag, eller två dagar rätt sagt, med Peter Hansson. Och lyssna och lära. Bott över här på Bokskogen. Och vi har tränat en hel del olika moment. Och vi har spelat en hel del, gjort lite spelövningar. Avslutat med en match nu som var bra. Riktigt bra. Men vad är det som var matchen då? Det går vi inte in på. Nej. Nej, det är bra. Okej, jag såg kan, den då. Alltså, jag har selektivt minne. Så fort vi förlorar, då glömmer jag det väldigt fort. En bra engelska. Ja, eller hur? Ja, mycket bra. Ja, killarna och tjejerna, har de varit nöjda då, de som varit här? Vi hoppas det. Jag tycker det har varit skön stämning här. Och alltid härligt att man kan bo på plats och vara nära. Vi slipper transportavstånd, det blir effektivt träning. Martin var ute och sprang igår morse med dem. Och, nej, men vi har varit... effektivt. Bra energi. De har haft mycket frågor och bra frågor och verkligen tagit åt sig av det som Peter och vi har pratat om under de här två dagarna. Ja, snyggt. Vad står på programmet nu då, Martin? Ska du iväg någonting? Nästa vecka åker vi med Swedish Golf Team till Fairhaven med 14 spelare där. Så att, det ser vi fram emot, hoppas vi på nya svenska framgångar. Peter, hur ser det ut? Jo, lite lugnare. Jag har varit ute och rest två veckor i Spanien och Tyskland och ska vara hemma här i Skåne nästa vecka. Och sen sätter vi igång med en 3-veckors-session med course setup på Nordic League i Laholm, Elise Farm och sen letas på Tegelberga. Så det är fullt upp. Perfekt uppladdning till Scandinavian Mixed verkar det som. Kanon, så det blir inte mycket tränat, så det är, jag får försöka finna en runda golf också själv. Ja, det är härligt. Stort tack för den här helgen, boys. Lycka till med säsongen, så ses vi. Tackar.